11 i vilka tal ligger mitt emellan? Mitt emellan. Det betyder att det måste vara ah, precis mitten. Eh, det betyder att vi har lika stor vänster mitten och höger mitten då. Hur gör man det? Det bästa sättet, eller det enklaste sättet, är att man ska dividera den med två. Alltså summan av de två. Och sen dividerar med två. Och summan av de två är lika med fyra, så negativ två går upp till sex och det blir, hamnar man i fyra. Dividerar med två, det måste vara två. B är eh, Negativ åtta plus negativ två. Och det är negativt två där i alla fall. Dividerat med två. Så har vi när två är positiv och negativ är bredvid med varandra, det blir negativ. Så sätter jag negativ där. i parentes. negativ åtta minus två. Så har jag negativt tio. Dividerat med två så har jag negativ 5. C kan jag kanske, en annan penna. Så so se, negativ 5 plus 0 dividerat med 2 så so vet vi redan att negativ 5 plus 0 är negativ 5 fortfarande dividerat med 2 det måste vara negativ 2,5. <laughs> Ändra det lite. Negativ 2,5 Eh, tänk på det, att om ni har bara en negativ och svaret är negativ när det handlar om multiplikation och division. Alltså vi har division just nu, vi har bara en negativ. Det måste vara en negativ. Och det, negativ 25 plus negativ 3 dividerat med 2 då har vi negativ 28 Divider med 2 je moševara ntn bara negativ.